namn heter Adam. Jag kommer från ett företag som heter Swedish Match. Och vi säljer snus. Och vi skulle, och vad heter du förresten? Jag heter Anton. Vi jobbar som marknadsförare på Swedish Match. Precis. Och vi tackar er alla här på TV4 för att ni kommit hit. Det känns väldigt bra att ni är här och tar tid ur jobbiga dagar. Och det vi vill visa med den här reklam, det är att när man har jobbet under... Ja, när man jobbar, det är stressigt liksom. Då skulle vi visa att man kan få ta det lugnt ibland. Prova svart snus nu från de norrländska skogarna. Svart snus sitter som handen i handsken under läppen. Ena finns att köpa hos närmaste återförsäljare. Han var ute och högg ved. Han hade det så otroligt jobbigt. Han spottar och livet är ett helvete. Men sen så får han ta sin snus. Och nej, tack. Budskapet med filmen är att man känner lugnet när man tar en snus. Man kan ju vara stressig och så vidare. Ja. Man kan under arbetslivet bara känna liksom, det är jobbigt, man har det tungt, det är ett jävla helvete. Och så får man ta den där snusen. Och jag måste säga, alltså, magin som svartnus producerar, alltså, det är så sjukt. Det här är något att du försöker säga. Ja. Hur som om det, reklamfilmen riktar sig åt män till främst. Det är många män som snusar. Och eftersom snus inte är något internationellt så väljer vi oss att... riktar oss åt den svenska mannen. Och var inte manligare än en norrländsk skogshuggare som bara håller, det kanske inte noterar, men han har nyss alltså huggit ner ett träd. Och så står han och hugger på trädet. Alltså det är ju manligt som helst det. Så hur som helst, så blir det jobbigt att hugga ner ett träd. Så han får en snus ändå. Ja, även det tänker vi på. Vi tänker att det är manligt att prata engelska. Det är manligt. Eller man blir ju taggad ifall man try new goose out. Så då, eftersom det inte fortfarande är något internationellt, så har vi valt att prata på norrländska och svenska. Precis, vi känner att vi tycker det är viktigt. Ja, och sen så ska vi se, ni körde ju den sköna musiken också. Det är Jack Johnson, han är en surfare, en skön stil, det är något så här lätt gitarr och det känns otroligt bra. Och då tänkte vi, det vill vi förmedla också. Jag kan se att den låten spelas i mitt huvud just nu. Det känns otroligt skönt. Ja. Vad ska vi... Så kan vi prata om... Vi kommer, eftersom det är snusreklam så måste vi ha med den här texten som kommer. Ja, det är alltså så här lite negativa grejer om snusen. Därför spolar den förbi snabbt. Kan jag även ge ett intryck att man är lite så här intresserad av vad det står. Så därför är även så här, ifall man typ spelar in och pausar så kan man tyda vår hemsida där. Så man, ifall man så här, bara går in och trycker och läser lite mer om snusen. Den heter Svart, några här har redan prövat den, tyckte om den, vet ni, har ju provat den. Och den
den heter ju svart, dosan är svart, så det gör ju att man liksom blir, man lär, det älskar sig fast på den här timmen liksom. Det var ju huvudet att, ja, det är svart nu. Vi har även valt att lägga in en stillbild på snusen där det ligger uppradad. Att man ser hur det här är liksom kvalitet på snusen. Mm. Att det ligger uppradad som den gör, det kanske inte man märker det. Men det är svart det går. Ja, och sen har vi ju valt det här lugna stycket med att han liksom tinten är svart. Vi känner att vi behöver inte slänga upp massa siffror om så här mycket kostar och så här mycket kalorier om den. Det är bara onödigt. Vi känner att vi vill förmedla liksom den riktiga norrländska varan som vi kan producera här ute. Alltså, ja, givetvis är ju... Vi kanske bara säger det att alla norrlänningar pratar inte så där och eller ser ut så där. Precis, vi har ju överdrivit, som ni kanske förstår. Man är inte, alla norrlänningar är inte ute i skogen varje dag, men vi, ja, ni kanske gör det, jag vet inte. Ja, om ni är sugna på att köpa den här så kan ni bara höra av er. Ja, och sist men vi hoppas att ni gillade denna reklam, att vi förhoppningsvis får se den på en TV4-reklam inom en snar framtid. Ha ha ha.